att håret här som går bak, mm, då är det lättare att sätta på den andra huvudslöjan på. Underslöja. Det här är underslöja. Har man det på vintern bara eller? Nej, jag har inte en på mig till exempel. Nej. Men det är lättare för att... Oj, det blåser här idag. Ja. Men det gör det enklare för att håret går bak. Och då är det enklare att sätta på slöja så att håret stör när man liksom blir runt slöja. Mm, mm. Det här kommer ju huvudslöja nu. Mm. Får man hjälp med det här eller gör du det själv? Jag gör det själv. Mm. Och så finns det ju olika sätt att sätta slöja på. Man väljer själv hur man vill sätta slöjan. Jag använder inga nålar eller någonting. Men på det kommer jag sätta en nål för att det ska sitta kvar. Ja. Hur lång tid tar det ungefär? 2-3 minuter. Du är proffs. Kan man väl säga. Berätta, när valde du att bära slöja? Jag valde att bära slöja för ungefär 4 år sedan. Hur gammal var du då? Jag var 23 då. 23 år? Mm. Vad var det som hände? Varför bestämde du dig? Ingenting speciellt hände, utan jag bara valde att när nu är det dags att jag ska också börja bära slöja. Jag har ju läst om det så mycket i min religion. Mm. Och i Koranen står det också att en kvinna ska beslöja sig. Och det är en av de sätten att sätta på en slöja. Varför valde du inte göra det innan då? Det kändes inte rätt innan. Och det är inte tvunget i islam att sätta på sig slöja. Det ska kunna kännas rätt för en själv också innan man börjar sätta slöja. För att kunna känna sig trygg i det, kunna försvara sin slöja. Och det var just därför. Vad sa dina föräldrar då? Ingenting, de stötte mig. Mm. Din mamma bär? Min mamma bär slöja. Mm. När, vem visar du ditt hår för? Jag kan visa mitt hår för kvinnor, min man, de närmaste släktingarna. Som är män då. Mm. Som min pappa.